Man ser ju inte ett skit. Spelar in i alla fall. Sjöström alltså snabbaste försöket i Norrköping gjorde 57-90. Stannande in. Ja, kör redan. 26-58. Det är då förberedelse i första laget mot 50 meter. Så vinner Olsson och Sjöström som redan har kopplat greppet. Han glider ifrån det övriga fältet och kommer där 50 meter. Det gör det gör 25-85. Och snabbt igenom här. Vi har ett personligt rekord. Svenskt rekord. 64 sådan. Och 26 och 17. Så det tycker jag att Centrum har vunnit. Det kommer att vara fram. Sara Sjöström. Det finns inget mycket gott att höra.